Precis vad jag behöver. En råbild fick han. Råbild, ja. Ja. Oh. Filmformatet raw tar hur lång tid som helst att ladda ner. Ungefär så. 12 000 dpi. Ja. Jaha. Vad hände sist egentligen? Ja, käkade grus. Och jag såg han blev alldeles ihjälmördad. Så jag sköt en pil och sprang därifrån. Sköt en pil och sprang därifrån. Ni svek Harald i nödens stund och sprang som fegisar. Nej. Jo. Jag jagar ju fatt Andalus. Nej. Det gör sprang det. För att fly. Jag vet inte Harald. Den stora styggen. Nej, Harald vet ingenting. Nej, precis. Det finns ingen annan som vet någonting heller. Harald knows nothing. Well, he's dead, so of course he knows nothing. You know nothing, Jon Snow. Ja, I will. Alltså bossen har inte så här mycket HP kvar egentligen. Det är bara att ingen av oss har egentligen särskilt sätt att skada honom på. Kastar du Magic Missile? Oh, jag kan kasta en till på honom. Det kan jag säga. Why not? Men du, Anders? Fireball då? Anders, jag tänkte att skulle du doppa 4 skäkt i ditt gift från ormen. Ja, det kan alltid göra om du vill. Ja. Sen, vad heter det nu? För vi sprang väl neråt. Vi var väl nästan nere vid dörren där nere, va? Ja, vi flydde som kara. Ja, precis. Så jag sprang i fatt dig där och sen sa jag det att vi måste ju kunna ta han på något jävla vis. Så jag tänkte, här nere är vi väl. Han stannade ju kvar där uppe för att både gäll Harald, så vi är här nere. Ja. Precis. Så vi är ju här nere. Så jag tänkte så här, Jonas, om du springer och hämtar Topsy. Ja. Fort som fan! Så har vi åtminstone en helare nu som kan hela. Vilket hjälper jättemycket för en som kan one-shotta oss. Men, Så tänkte jag att jag doppar skäkterna i ditt gift och sen så står jag här beredd ifall han kommer. Och du har en magic missile. Innan vi tar in en karaktär som inte... Här så kanske vi dels skulle be om spelledarens tillåtelse, men sen också även Annelies tillåtelse i sådana fall. Ni har min tillåtelse. Ni glömde egentligen lite bort henne förra gången, så att... Ja, hon kunde ju varit med egentligen. Det stora problemet är att vi inte kan flytta hennes gubbe. Nej, inte just nu. Men det går ju att ordna. Anneli kan vara halv med, säger hon. Ja, hon sitter bredvid. Controlled by Mattias. Save changes, varsågod. Prova att flytta henne. Nu får ni säga i alla fall det blir rundgång här. Mm. Ja, jag kan flytta. Men du har ju max HP i alla fall. Hon har max HP och max. Hon borde ha max mana eftersom hon har vilat också. Hon har vilat natten innan. Ja. Så då. Jag måste bara resa mig upp och hämta en pärm. Vänta lite. Ja, Andreas gjorde det om så att jag kunde flytta dig också. Ja. Sådär ja, vad fan håller ni på med?
Ja. Or plotting. Cowards on parade. Nej, jag sprang ner och styrde upp det hela. Så säger jag det. Han hade ju en Harald. Den jävlen. Åh oh, nej, Harald. Vi kommer att sakna honom så. Mm. Säger Andoras övertygande. Precis. Minst när han står i vägen för fienden. Vem ska nu stinka och lukta illa? Ja. Eller viktigare, vem ska nu agera köttskörd åt oss? Åt mig. Precis. Ja, var det inte uttalat att det var mitt ansvar? Ja, kanske. Du är befordrad till tank nu, så. Ja. Ja. Du är Topsy. Topsy har faktiskt bättre AC än vad jag har. Mm. Gorm har väl bästa AC av oss? Ja, det har jag. Om jag har svärdet och skölden framme. Men då kan jag inte slåss. Alltså, du är den enda som egentligen kan göra skada. jag får försöka skjuta en pil igen. Vad heter det nu? Tänkte jag. Stå här och lugna ner och säga tysta en stund. Och sen tänkte jag att sen ska jag smyga tillbaks. Och se om man kan skjuta en pil igen. En sån förgiftad pil. Men om jag ska tanka så kan jag tänka mig någon heal. Mm. Och sen innan vi går in kanske något som höjer AC:n. Mm. Jag ska bara se vad jag har. Jag har ingenting. Jag har en potion. Nej, det är väl Topsy i så fall. Som kan your light wounds or cure the faith. Ja, den Shield of Faith, den tror jag, som är plus 2 AC i alla fall. Mm. Ja. Men så behöver jag ju ha lite 9 HP har jag toskat. Ja, men en cure där i alla fall. Måste du ju kunna få. Jag kan göra det. Ja, absolut. Ja. Mm. Det är ju fantastiskt. Börja bra. Noch ein. Ja, bitte. Oj då. Det blev bra. Då är jag toppad. Ja, är vi så redo som vi kan och ge oss tillbaka, eller? Ja. Jag tänkte jag skulle försöka mig på en sneak först. Och se om man kan få in en skäkta igen. Ja. Utan att man vet att jag är det. En riktig Leroy Jenkins. Jag hoppas att han inte hade några healing potions, den där fulingen. Var det inte, vad heter det? Leroy Jenkins jubileum för någon dag sedan. Ja, 10 år. Ja. Så var det inte bättre än att fira det med att göra en Leroy Jenkins.
would be a terrible idea. Ja. Ni smyger ja. Uppåt helt enkelt. Jag smyger först och låter de andra vara en bra bit bakom mig så de inte hörs. Jag gör det där fan. Ja, precis. Jag gör en sneak helt enkelt. Jag ska bara spela på min sosofon här bakom. Så här gör jag. Och det är en D20 plus. Dex och subterfuge tror jag. Subterfuge, ja. Dex bonus. Va? Dex och subterfuge. Subterfuge, ja. Bara subterfuge väl? Dex och subterfuge. Och fy fan. Dex och sub. Från ettan då. Ja, jo, jag ska bara se vad jag har. Då har jag ju... Oj då. Ja, precis. Men jag gör en Dex plus Subterfuge, en sneak helt enkelt framåt. Ja, tur jag har plus 14. Det gjorde du. Ja. Äckligt. Jag har laddat skäktan, så jag har ju snott giftet för dig. Skäktan som är doppad i ormgiftet. Och så smyger jag framåt helt enkelt. Och har den redo att skjuta. Vi står här bakom och håller upp motiverande skyltar. Ja, precis. Så heja Gorm på den, fast Gorm är felstavat. Står heja Gorm. Står heja Orm på dem. Heja Orm. Glömde get. Yes. Ja. Jag går vidare framåt lite försiktigt. Och lyssna och dona. Det gör du alldeles rätt i. Du hör inget speciellt. Ja då, fortsätter jag. Givetvis. Och teckna åt dem att de stannar där nu. Hello, hi. Ah, det är du. Du hör ingenting. Nej. Du kliver massa lik. Ja, precis. Jag smyger förbi dem. När jag kommer dit så tittar jag mig, alltså, lyssnar åt andra hållet, är det där lilla rummet förresten. Jag går nog där först och tittar in. Jag tror det. Ja, där inne. Mm. Ja. Tror inte ni har sett hela det rummet. Så att vi ska Nej, jag har nog inte gjort det. Ja, jag har varit och sprungit där. Ja, har du gjort. Alla, så. Ja, så mycket som du såg då, ja. Vi såg ju sig lite mer då, men... Jag ska visa här. Ja, den har Harald i ryggen också. Ja, precis. Ah. Jag kan passa på att doppa min egna skäktur i gift också. Inte för att någonsin träffar med dem, men man vet aldrig. Så ser det ut där. Det är ett stort rum där. Mm. Men det var ingen där inne. Nej. Bara lik. När jag tittar in. Hem. Då smyger jag ju någon naturligtvis tillbaks. Och titta in i det andra rummet. Den dörren är stängd. Vilken röv! Knacka. Wilderness girls. Healing potion leverans. Ja, jag ställer mig utanför och lyssna. Om jag hör någonting där inne överhuvudtaget. Room service. Listen. Har du halvorkar som behöver städa sanden? Var det substitute bara, va? Lyssna. Mind. Ja. Ja, det var det nog. Jag har inte listan här för att vi ska se. Det samma som spot vet jag i alla fall. Så att... Listen är sept first plus mind bonus, ja. Mm. Ja, du kan nog höra någon som rör sig där inne. Okej. Okay. Låter han nära dörren eller låter han långt bort ifrån dörren eller... Svårt att avgöra. Det är någon som är inte så där långt ifrån.
från. Men du vet ju att det strömmet är inte så stort. Du har ju tittat in där en gång. Jag har redan tittat in en gång. Nej, jag vinkar väl fram de andra lite försiktigt. Och så backar jag lite och sen så funderar jag på om inte någon viskar till Jonas egentligen. Skulle ni bara skicka upp den och sen heter nu se om jag kan skjuta rätt in om man syns. Jag går till Harald. Jag går till Haralds lik och börjar plocka på mig det som jag vet var värdet man hade. Hey! What the fuck? You don't need it. I have no problem with this. Feeling. Det här är jag. Han ligger där. Men bara här på rustning. Harald hade en chain shirt. Hur mycket gav den? 4 AC. Sen hade han 69 guld, 16 silver, 4 platinum. Ja, jag har det. Och så hade han 2 ädelstenar som är värda 50 GP styck och en guldkedja som är värd 200 guld. Sen hade han lite equipment, men det kanske inte är lika intressant. Om det är healing potions så är det intressant. Ja, fast jag tror han använt sin. Den står här, men jag tror att den är använd faktiskt. Ja. Jag tror att jag fick den. Ja. Han hade ju tower shield om det är någon som vill ha stor sköld, men det kanske inte riktigt lämpar sig för det. Då dör ju om jag släpper på den. Jag har redan en tower shield. Jag kan ta en till. Men en peeling potion var borta. Istället för en battle axe. Jag har 2 tower shields. Gömmer dig emellan. Ja. Gör en shield bash bara. Ja, och ni står och funderar på vad ni ska ha för grejer där utifrån från gå. Jag står vid dörren och bara väntar på att de ska liksom bli färdiga där bak de här små. Jag står och siktar mot dörren helt enkelt. Ja. Ja, hallå. Ja. Ja. Ja, jag tar väl helt enkelt bara och inte i vägen för mig, är du snäll. Skicka upp dörren. Ja. Så. Jag ställer mig där då så att du inte är i vägen överhuvudtaget. Nej. Ja. Jag öppnar dörren. Ja. Sprang. Ja. Sitter in i rummet. Det ser ut så ungefär. Han står där och väntar på er. Hej. Med ett flin på läpparna. Hej. Han har helat också en jävel. Oh, you fucker, säger man då. Kill him. Initiativ vill jag ha. Och då var det plus dex. Good job. Wow. Oh. Då ska vi se. Jag ska skriva också. Fel. Och Andy. Det var en fel på Popsis, va? Det var... Det här börjar jättebra. We're all going to die! Är du det? 13. Får jag ens göra något? Du hade 1, va? 0 hade jag. Är du 0? Jag har minus 1 på det här. Åh, härligt. Ja. Vad står det under hela striden? Nej. 5. Är det jag? The meat wall blir då. Ja, enslagsvägen. Och jag ska ha... En, två, nej. Rull. ska vi se. Vad är det då? Format, data, sortera. Mm.
Så. Jag har rätt läge sådär. Mm. Vi påbörjar. Först ut är Andros. What? Okej. Okay. Ser jag honom överhuvudtaget? Ska vi se. Vad står det? Inte han står. Jag står. Nej, det gör du inte. Då får jag hålla min action. Så länge med crossbowen redo. Nej, han står helt åt skogen. Absolut. Mm. Du håller din action. Topsy. Topsy gör egentligen ingenting. Håller också sin action. Ja, Gorm. Hur mycket minus har jag? Hur mycket minus du har, vadå? Alltså skjuta på honom där. Nej, du kan... han har half cover egentligen, så det är minus 4. Det är precis som strid. Mm. Då har jag bara plus 2. Det är för dåligt. Han har ju rätt så bra AC, har jag för mig. Ja. Hmm. Hoppas jag kanske kunna kasta... En stol. Det är en stol. Blessed. Ja, eller divine favor. Vad väljer du att göra, Henrik? Jag undrar om inte jag bara tar ett litet steg bakåt. Ja. Sen håller jag min action där. Okej. Då är det han. Han står där han står. Jaha. Chicken. Nej. Jag tontauntar honom. Ja. Ja, det får du göra om du vill. Det är det Jonas. Jag gör inte skit. Jag väntar på att gå om. Ska jag skjuta någon gång? Mm. Okej. Okay. Ja. Ni som har hållit i actions, vill ni att göra någonting? Topsy lägger en bless. Ja. Plus ett på alla attacker för övrigt. Har slik där ungefär, va? Där. Han ramlade just kanske åt det hållet. Det stora hålet blev mitt i hålet kul. Där ligger han. Okej, okay, så han inte verkar vilja flytta på sig. Jag plockar upp Haralds bedroll där borta. Okej, okay. Ja, absolut. Okej, okay, bless. Ja. Plus ett. Var det din hållna action eller Andros, för du, nu får du göra någonting igen nämligen. Okej, okay. Ska vi se. Shit, jag trodde det hade. Mm. One moment. Loading. Loading. Ja. Basse? Ja. Du lär ju inte ha så mycket att göra nu. Ska se. Du får ju slå ihjäl någon gång. Ja, jag funderar på det. Varsågod, Basse. Jag utnämner dig. Hön. Till att sköta deras fiende. Du har fått... Då, is it the revenge of Harald? Skype-chatten har du statsen. Jaha, jag har det på mobilen här, jag ska se. Aha, jag försöker sätta fyr på bedrollen. Ja, ja, absolut. Det lyckas du med. Det tar den här rundan, men det lyckas du med den här handlingen. Ni andra? Vad gör ni? Ah, vad fan. Jag går fram där och skjuter en pil med plus 3 då. Mm. Eftersom det var 4 minus.
Jag provar. Mm, absolut. Kör. Hårt. Man har shot on i. Okej, det är on target. Det är träff. Jajamän, du lobbar in den där. Jag lobbar in den. Okej, okay. Då gör jag en D8 i skada först. Mm. 5 poäng. Ja. Sen får han en D6 i styrkebonus. Nej, men vad fan! En styrkebonus? Ja, styrke. Minus 1 i styrka denna runda. Ja, det är fortfarande en fortitude save på det. Ja. Mm. Och det är då en sån, ja. I level plus strength, va? Stämmer. Får de ju se vad han har. Jag kan säga att jag kommer inte ihåg vilken vad då för DC på den. 10 bara alltså. Ja. Så det lär han klara, men man inte slår en etta. Nej, det är sant. Men, ja, kan slå lite högre än 1 så misslyckas han, men ja! Vad fan? Men han får faktiskt secondary damage också, en D6 till sen så. Ja, nästa runda. Nästa runda, ja. Mm. Ja, då har han mindre styrka nu. Mm. Japp, då har han. Han har 1 mindre just nu. Japp. Vad skönt, då slipper jag räkna på det. Får du göra det? Han tog 5 skott. Ja, det har vi noterat. Mm. Yes. Jag kan sänka skadan där, så behöver du inte vara idé om det om du vill. Eller vill du sänka skadan också? Eller? Ja, det har jag redan gjort. Ja, det är bra. Yes. Då är det... Det var gå om. Hans skada blir ju inte... Ja, det kanske nästa gång. Nu är det han. Nu är det han, jag vet inte vad han har för... Du skickade inte med några roliga grejer. Nej, han har tyvärr inte så mycket roliga grejer. Nej, okej. Okay. Han har använt sina spells. Åh, nej! Vad fan står det för? Okej. Då gör han så här. 1 2 Sen viftar han med sin fina stav. Mm. På... What the fuck? Ja... Jonas, kanske? Varför står det plus och plus? Tyckte jag bara på plus... alltså, det plusset där är att det är en sån plus. Jaha, okej. Okay. Så han har plus det som står direkt efter ATK. Ja, minus 1 styrka då. Ja, om det nu gör någon effekt på honom. Ja, det vet jag inte. 50 eller 18. Ja, så 19. Ja, det är träff. Ja, 18 bara. Då blir det... Men bless gjorde inget. Ja, det är på attackrollen. Ah. Hans minus strength gör ingen skillnad i det här fallet. Nej. Oj. Okej. 11 pinnar. Fy satan. Förlåt! Skriker han. For the lulls. For the lulls, ja. Så, han flinar jättemycket. Ja, nu är det Jonas. Ja. Han springer därifrån. Nej. Ja. Sanctuary. Vad gör den? Jag har en sån scroll. En scroll? Ja. En hillevel monster från allt. Attackerar dig i vanliga fall. Ja, det gäller bara om de inte har stille från början. Men det har för mig att det också blir sån här idiotiskt att du kan inte göra någonting själv. Mm. Okej. Det är liksom så här, ja,
står vi och väntar tills spelen är över så kan vi börja slåss igen. Ja, okej. Okay. Det är som man kastar på en drake när man ska smyga och ta skatten för den. Ja. Men jag får väl bara hoppas på den där 20 då. Har jag för mig att det är så? Ja, men du var close enough, vilket är faktiskt en träff. Jaha. Yes! Oj, vad bra! Såg vi inte så här förra gången. Ja, jag får inte med. Jag har väl knappt någonting på stapeln. Ja, 10 gör en del. Ja, gjorde det. Ser ni väl? Nej, det gjorde jag inte. Nej, det gjorde jag inte. Ja. Han blänger ilsket. Ja. Andros. Okej, nu kom han fram så nu behöver jag egentligen inte den här. Flaming bedroll. Så då försöker jag bara skjuta honom då. Ja. Har jag -4 som jag skjuter genom andra då eller? Ja. Då är det i princip på natural 20 jag kommer träffa. Ja. Jag vet aldrig. Natural 20. Natural 20 gör du dessutom bara mycket skada också så att... Chansen finns ju alltid. Nej. Nope. Okej. Topsy. Gillar Jonas. YOLO! Heal the tank! Ja, heal the tank! Det känns som att han behöver heal. Jag hade tänkt lägga en shield of faith, men det är kanske inte... Ja, men den har jag redan på mig. Den har du på dig. Nej, men då helar jag dig helt enkelt. Du måste gå rutan bredvid bara. Okej. Okay. Då räknas inte det där då. Jo då. Nej, jo, den räknas. Typiskt. Mm. Yay! Gorm. Då kommer the second damage här nu på styrkan. T6 till. Mm, men den går rakt in. Sixa. Men vad är det här? Vad är detta? Det är ju för fan inte sant. Skitgråd. En chans på 36. Fy fan. Det är det här datasystemet. Fast det gör... Det gör skillnad just nu, gör det jag. Det kan ja, vi avslöja. Men jag försöker mig på en tumble. Okej, okay, absolut. Var det fortitude, va? Ja, det var det, va? Ja, jag gör en tumble. Physical plus dex är det. Jaha! Men det lyckas du nog med ändå. Ja, physical. 16. Ja. Kanske, jo. Nej, blir inte alls det. Men hej du, 2 plus... Det blir inte alls mycket för dex 5 plus 6, det blir bara 8. 8. Nej! Rullar du, Basse? Rullar du? Men det är en miss, va? Ja, jag har 19 i AC. Där skjuter jag han igen! Vilken jävlen! Precis. Jag skjuter igen. Träffa nu då. Ja, 21. Ja, det är fantastiskt vad ni slår. Det är fantastiskt vad jag slår bra. Jag rollar här nu då. Han får... ett skott! Ja! Larg! Och sen blir det då en etta till! Vad är det? Han har fastnat. Den ska han ha en fortitude på. Ja. Han har 3 T6-1 i rad. Och en Toyota. Det är ju för fan inte sant. Nej, det är det inte. Ja, ah, han klarar fortituden på den också. Så det är inga problem. Vad bra. Vad bra. Då så. Vad bra då, det här går, hörni. Ja, då är det Mr. Badass. Yes, han fortsätter slå tanken. Han är så bra healad nu. Han har väl en mindre i attack. Ett mindre nu. Då så blir det så. Bara 20. Ja, bara 20. Då har du din T6 plus 6. Ja, fast det är bara plus 5 nu. Då överlever jag ju en runda till. 9. Slå en etta på den jävla T6an! Så. Nu är det er tank.
Hoho! Our near dead tank. Nej! Ny runda. Andros! Får försöka skjuta igen då. Det enda jag kan göra. Ja, just det. Sleepy. Det funkar säkert på den här. Nej, helt tips. Du gör det inte. Nej, jag vet att jag inte gör det. Han har level 3 spänn. 17 träffar jag inte. Nej. Nej. Topsy! Jag fortsätter väl hela tanken då. Okej! Ja! Du funderar inte på att gå iväg, Jonas. Nej. Jag skulle ju tanka. Det är ju tank, det är ju tank. Your designated tank. Jag vill klappa lite på dig så att du mår lite bättre. Har vi secondary tank som står bakom. Gom! Det är jag. Ja. Ah, skjut på han igen då, får vi se. Ja, 25. Ja, träff. Så skadad. Internetet nu igen, för fan. Det är väl den förbannade datorn, vet du. Oh, det är skada. Aktig skada. Slå saven, Basse. Missa nu, din röd. Får vi se. Nej, det gör han inte. Nej, gör han inte. Fan! Jag väntat på det här slaget. Ja, nu är det du, Basse. Jag fortsätter banka på den som står framför honom. Avrätta tanken. Missa. Får vi se. Det hade varit det. Just det, jag skrev nej, inte in. Nej, det var en träff. Alltså, Basse, tänk om du hade slagit sådana slag förra gången du spelade. Ja. Vad hade du överlevt? Ja, det har aldrig varit äkehjälte. Ny poäng till. Oops. Oops. Ah! Oh. Nej. Nu, secondary tank. Är du nere på noll eller vad ligger du på? Minus två. Minus två. Ja, men det är man inte död. Nej, det är du inte död. Stopp så kan jag hela upp mig. Så du ner. Jag kan hela upp dig till noll. Gör det. I know you can do it. Jag vill att du... Search your feelings. Du får chansen att redan den här rundan stabilisera dig. Så slå en 10% chans. Mattias. Nej. Okej. Då är det en ny runda. Andros. Okej. Se vart det här bara. Jag flyttar mig ner hit. Då är jag frisk. Fegis. Nej, jag är frisk. Det är någon skada nu. Från Magic Missile eller något vettigt. Eller Fireball. Fireball? Jag har inte... För det första så kan jag inte Fireball. Firesphere, men jag har inte... Och... Vad kan du egentligen? Varför är du med i den här gruppen? Jag skjuter ineffektivt med min crossbow. Jag kan i alla fall heala 3 poäng i taget. Hur länge till? Okej. Okay. Mm. Hjältemodigt insats där. Topsy. Åh, vad tusan ska jag hitta på? You're a designated tank. Ja, det känns nästan så. Vad skulle hända om hon skulle lägga en kur på mig? Kommer jag ställa mig upp i en runda sen då? Eller ja, då ställer du upp nästa runda. Ja, stabiliseras. Det beror ju på hur många poäng han får. Ja, precis. Har han på plus så står du upp. Ja, då kan jag ta en smäll till. Ja, bara ja, så är det ju. Däremot så kan han ju... Det betyder att han inte slår på mig. Ja. Rent teoretiskt så kan han ju sänka dig under 10 då, va? Kan han det? Ja, det kan han. Ja. Jag vill inte på vad han slår. Om han har en HP ska han det, men ja. Ja. Så slår bra i så fall. Eller väldigt dåligt. Nej. Väldigt dåligt, väldigt roligt. Vem sida är du på egentligen, ditt röd? Ja, men om det jag tror det var uppenbart. Om man står två så är jag stabiliserad och ställer sig inte upp. Då får jag inte stryk, kanske. Nej, precis. Nej. Det är sant. Jag tror jag går lite i försvar istället. Jag tuffar fram här och drar till han med min morningstart.
Ja, det är bra. Över Jonas istället. Vad falskt? Inte i vägen framför mig. Det gjorde du inte alls. Nej, okej. Okay. Så. Han Mr. Badass. Åh, titta. En ny tank. Hmm. Han tittar på Topsy. Fick jag inte vara med? Topsy räcker ut tungan åt han. Oj, natural 20. Slå om den. Fick inte jag vara med? Ska du vara med också? Jo, du ska vara med. Ja, kör då. Förlåt, jag missade dig. Men vi håller den attacken där. Ja. Oh. Ja. Keep that. Hon gick ju in framför mig, så jag får väl gå dit och skjuta då. Ja, jag ligger ner så det är lugnt. Ja, precis. Jag skjuter då en bil igen på han. Ja. F. Skada. Ja. 3 i alla fall. Mm. Fort save. Fort och sen en fortitude save. Nej. Ja. Har du slagit under 10 de senaste 5-10 slagen nu? Ah, ja. Jo, när han slog på den andra D20 upp. Max damage då. 9 poäng. Är det va? Nej. Nej, det är 6 plus 5. 11. 11. Var det jag som fick det? Ja! Oh. Vi se. Aj! Ja, precis. Så skulle man kunna sammanfatta det. Jag vill ha en stabiliseringsslag ifrån dig, Mattias. Nej, först tänkte jag, vad fan slår du nu? Men minus 1 HP. Andros. I don't like this at all. Full hälsa. Ja, men jag tål en träff av honom också. Hickling, jag tog 2. 14, nej det träffar inte. Nej. Useless. Topsy. Ja. Heal the tank. Heal the tank. Jag traskar upp dit och sen så healar jag tanken. Då går du runt antar jag. Ja, jag behöver ändå ha en tumble ifrån dig eftersom du då kommer att gå ut ur striden. Ja, då kommer han kanske få träffa dig i så fall. Ja, precis. Fuck, jag går för lite då. Jag healar honom bara. Ja. Nej! Du gör det. Han är stabil, men han är fortfarande nere på noll. Var det mig du healade? Ja, vem skulle jag annars heala? Han som står och slår på mig. Ja, men det är väl du? Nej, du var ju tanken nu. Nej. Det var en kort karriär jag hade som tank. Jag tänkte jag skulle få upp dig så han slog på dig istället, men det gick ju sådär. Okej. Okay. Jag tror han slår ner mig också. Jesus. Ah, jag skjuter igen. Men tack på passhallen ni missar så. Jag ser att ni heller så det är bra. Varsågod och slå din fort. Jag skadar först tänkte jag. Ja, det ska du få först. Den sved i alla fall. Get in somewhere. Oh, det hände något med stapeln. Ja. Nej. Ah. Natural 20 igen. Amen. Ja, han fick DM blessing här nu så att I am invincible. Men du Anders, kan inte du, jag vet inte hur mycket HP han har kvar. Vad heter det nu? Hur vet inte riktigt. Vad håller du på dina grejer? Kör du Basse. Nu ska vi se, men det var mig han slog på eller? Nej, han slog inte än. Nej. Det var bara en save mot... Jag tänkte att jag var så här superdöd. Ja. Men nu är du det. Jag kan inte slå under 15. Nej, precis. Oh! 10! Ja. Japp. Förlåt. Förlåt. Säger han inte. Alltså. You don't mean that.
Okej. Ja, då var jag nere med. Mm. Skjut ihjäl nu. Andros. Oh. Nu är sikten fri, Gorm. Jag vill ha 10% save från dig, Mattias, också förresten. Han är stabiliserad. Han är stabiliserad. Nej, förlåt mig. Förlåt mig. Ja, då så. Då är det lugnt. Du var på minus ett eller något. Ja, ja. Minus ett fast han är hel. Mm. Ja, stabil. Ja. Minus ett, ja. Stabil på minus ett. Fuck it, jag kör min sista då. Magic missile! I can attack the darkness. I mean, yes. Like... Ja, vad gör du skadan? Ska vi se. Ska vi se, det är en D4 plus 1, är det va? Ja, så första 3, andra 2. En till etta, fantastiskt. Oj. Yay. 5 HP gjorde jag. Sen springer jag. Ja, nu har han bara lite kvar där. Jag stämmer där fast. Så. Vi ska träffa han nu, Gorm. Då är det jag. Ja. Jag försöker skjuta han igen då. Mm, mm. Slå bra nu. Han är vad han! Jag ska ha en stabilisering från Anneli också där. Jaha, hur slår man det då? Slå en 10-10 bara, eller en D100. 10% chans har du. Så. Jag flyttar honom med 1, 2, 3. Där. Mm. Mm, nu tar du en poäng i skada. Alltså en poäng i skada? Ja. Mm. Hur mycket minus kan man gå utan att man dö? 10. Okej. Okay. Då är du död. Fast nu tar du minus 5. Ja, förlåt. Ja. Så jag blev nästan död. Sköt du Gorm, eller nej, du ska skjuta. Mm. Jag sköt och flyttade. Han sköt, ja, men flyttade sig. Så var det, ja. Ja, passe. Jag är bara halvdö än så länge. Lyft! Slå nu under här nu, för fan. Vad fan gör du? The dice have decided for a total party wipe. You fucker. Ja, fast det blev bara... Det blev minst en del skala. Det är så lågt att grunden på skalan. No. Var skriver man minuset någonstans? I den gröna rutan. Om du klickar på den gröna rutan så skriver du bara minus. Och trycker enter. Minus och sen hur mycket du tog skada och sen trycker du enter. Minus 6 då. Mm. Oj. Minus 6. Då är. Okej. Jonas är stabil. Andros? Ska vi se. Jag försöker väl skjuta igen då. Det enda jag kan göra just nu. 18. Det är minus 4 också, så det är, alltså, för att han står i vägen så är det miss, antar jag. Sen en... Jag försöker vara på med en tumble då. Mm, du försöker stabilisera också, Anneli. Jaha. Ska man det till ändå? Nej, du förlorar en HP. Gorm. Vad sa vi? Physical. Mm. Plus Dex. Ja. Du tumblar iväg. Ja, tumble out. Sen skjuter jag då igen. Okej. Okay. Ja. Slå på. 18 och miss. Ja. Jo. Jag tror det bara svett. Så spräng. Ja. Vänta lite nu. Mm. Hur långt kommer jag förresten? Jag kommer 5 bara, va? Eller räknas tumble som move? Det är ju en move. Men du kan alltid göra en move och sen en attack. Det du möjligtvis kan göra det är att skita i att attackera. Och springa istället. Skulle jag rekommendera. Fast nu har han ju skjutit i den, så... Ja, precis. Ja, jo, men han får strunta i den eftersom han ändå missade, om man vill det.
Ja.